Hej allihopa och välkomna ska vara tillbaka till Diablo 3 Hardcore Necromancer. Vi ska se om jag minns det här. Det var valet lördagar som vi körde. Vi har fixat kronan. Vi ska prata med Deckard Cain. Så enkelt var det. Bara gå hit. Nu ska vi se här. Return to Cathedral Garden. Först ska vi kolla efter böcker. Böcker. Ja, en bok. Tack och lov. I wish that Leia could live a different life, a normal life. But alas, such is not her fate. When I pass, there is none but her to continue my work, and the future of this world hangs in the balance. Den hade också tagit. Det var bara Deckards bok vi inte hade tagit. Så, förra gången så tog vi och lagade kronan. Till den forne kungen. Åh, den ligger kistan. Den kistan jag har. Den är inget bra till, men jag vill ha den då. King Leoric heter den, ja, precis. Jag är osäker på namnet. Ja, ni kanske undrar. Du släppte två avsnitt på två dagar. Och sen dök det upp några på flera dagar. Varför inte? Jag hade inte tid eller möjlighet eller ork till... Vissa dagar hade jag möjlighet och tid och möjlighet, då hade jag inte orken. Andra dagar hade jag orken, men hade inte tid och möjligheten. Det är lite så det blir här. Så gör jag det. Jag har inte kört Necro på några dagar nu. Jag har inte spelat så mycket alls faktiskt. Ska vi se här. Willow, inga dumheter tack. Okej. Och det är så det blir helt enkelt ibland, att man har inte alltid möjlighet att göra som man planerar. Utan man får ta en sak i taget. Men att jag har en 9-månadersdotter nu så kräver hon lite mer energi än vad man... Och lite mer uppmärksamhet än man först trodde. Du teleporterar din jävel. Varför teleporterar du för? Så, leather cuffs of the lion. Yes, please. Men, ja. Det är lite så det blir. Det är så det var alla som inte har lyckats göra YouTube till en sysselsättning. Är inte ens de har tid att alltid hålla alla. Utan ibland så att de så jag spelar in flera avsnitt på en dag. Och andra dag, då kan de liksom ta sig tid att göra andra grejer. Vart kom du ifrån? Visst, sure. Okej, jag gick åt helt fel håll. Det var Lazarus. Av det är jag säker. He alone had the king's ear and whispered dark and evil magics into it, instilling the notion of an imminent attack by Westmarch. Afraid to speak against the archbishop, the counselors nodded their empty heads in agreement and sent us off to die. Men jag har kört lite mer necromancer på min icke hardcore, så är det chillspel. Och det är ända så mycket jag lägger upp där eller. Utan jag har riktigt testat att jag tycker det verkar funka för mig. Så enkelt var ni att döda, som vanligt. Ja, vad är det med er? Katter håller på och låter massa, verkar vilja hitta på saker. Ja, hörni. Okej, jag dödar allting där. Jag hoppas på att typ hitta någonting jag kunde få XP från. Så ja, planen är att ta ut King Leoric det här avsnittet. Och så får vi se om jag hinner med det eller inte. Jag tänker fortfarande springa runt och grinda. Det ska ni inte tro att ni slipper undan. Nej men... Jag tänker också att jag ska spela på ett sätt som är bekvämt för mig och jag tycker om att grinda lite.
Jag tror jag vet vad som dyker upp här. Okej, never mind. Jo, lite både ja och nej. Hi, I want you. Fuck you, där avsatt. Så ja. En treasure goblin, de är alltid kul. Men släppte verkligen ingenting bra. Jag har inget party eller så. Det söger lite faktiskt. Vilka utrymme jag har kvar. Varför eldar? Jag har 54 av 60 använt. Jag behöver tillbaka och sälja grejer. Whoops. Tror man själv håret var lite onödigt. Så. Så, nu börjar jag ha 3 av 60. Då så. Mycket bättre. Men kan ni försvinna? Det var inget jag kunde göra där. Hörrni! Ge er. Det är någonting här. Så där var singen. Ja, Sixten, Willow, ge er. We return from our horrific defeat in Westmarch. My beloved king. Innan jag verkligen blir arg på er. Intense of sanity. He seethed with rage, spitting curses upon us. Det är klart att de får hålla på och leka och sånt, men om de ska hålla på och bråka och göra bara för en massa oväsen så är det inte lika kul. Särskilt inte när de gör andra här i hemmet oroliga under tiden. Så som brorsans hund och vår dotter. Eller ja, min och min sambos dotter. Inte min och min brors dotter. Det är... Goddammit. Maintain your incantation. I am free. Så här svåra var ni. Så där spjut skulle komma till väl användning. You will know. Tell me, what brought you to this infernal place? I'm a slave, a skeleton king. Then our aims align. Huh? Ja. Det är med ljud och därför jag stängde dörren lite. Och där hörde ni min, eller vår jättetrötta dotter och min sambo som kom in och frågade lite hur jag spelade in så att det inte var med kamera och sånt. Då vi har sagt att vår dotter inte ska synas på bild. Eller synas på bild, jo. Men hon ska inte hamna på nätet. Så jag ska se här. Det finns säkert bara ett håll att gå åt. Jag har precis fått tag på Templar. En av de tre followers man kan ha i spelet. Det är Templar, Scoundrel och Enchantress. Det är typ... Jösses vad hon börjar gapa där ute. Det är alltså... Nu ska jag säga det här. Templar är tanken. Scoundrel är, tänk rogue-aktigt. Och Enchantress är mage. Oj, ah, det var kistan här, ja, precis. Som man vill börja ta på. There is no reason we should hunt alone. If you insist.
Okej, här får vi valet då att nej, det var inte så mycket val i det här läget, utan han hänger med oss lite tills vi tar och sätter dit hans förrädiska kompis, eller vad som ska kallat. Oh, här såg kul ut. Det var kul också, en stund. Oh, det hjärtat var väldigt bra. Jag tror att hjärta, ja. Så jag har något annat som är bra kanske. Osäker på vad man vill byta ut. Vad ger mig för stats? Plus 7 armor. Men jag får min intelligence. Jag behöver min intelligence. Så det sket sig lite. Alltså i nuläget, jag vet inte, som jag sa i tidigare video, jag vet inte om jag bara känner av det för dåligt, men necromancer känns inte särskilt. Så den känns rätt enkel, men jag kan ju också bygga helt fel. Jag kan ju bygga på ett sätt som känns enkelt nu i början, men sen kommer fucka upp mig totalt sen i slutet. Yondar, där är du. Kan du stå still? Så var det. Forgive me. My vision was clouded by the coven's evil magic. Betrayal can never be forgiven. Och där dog han. Det är för mycket stat up för att inte ta det. I will go with you on your hunt for the skeleton king. But there is one condition. If we find the sacred tomes of my order. Ska jag skippa? Okej då. Sure, you can join me. Follower. Jag sålde den, ja. Nu ser jag Heals Unit Templar. Provides life generation. Det är två grejer jag alltid brukar köra på. När jag har min Templar. Så ser jag, det är bättre än vad du har så. Det är väldigt enkelt att bara byta ut till templar av dem. Har någon gear som du inte kan använda, ge det till dem. Det var enkelt. Så. Yes, ja, vår dotter får hålla på med tandbristning kallas det. Så hon håller på att få massvis med tänder just nu. Vilket betyder att hon inte sover ordentligt. Eller, ja, hon sover, men hon är väldigt gnällig när hon ska sova. Att det gör ju ont. Vi har gett en Alvedon och sådana saker. Men det är inte alltid hon vill ha den då. Du kan inte ha en mace, okej. Okay. Kanske jag har fått en 2 ändå. Precis. Ja, Sixten. Du behöver inte vara efter Willow nu. Nej. Ja, jo, märker fan korps. Jo, de är liksom redan lik. Okej, ursäkta mig lite. Så. Katterna började bråka ändå. Just så här var det folk. Dags att spränga stället. Jesus. Nu åker vi åt rätt håll i alla fall. Search for royal crops. Här. Nu kör vi. Ofta man har sprungit runt här nere för bounties. I adventure mode. Med G2260 då så. Så kan vi nöda det här svärdet. Så kommer det dyka upp nytt gubbar som pratar. Han som dödar Leoric. Och han säger att hans armé kommer vara följande även efter döden. Tja.
You dare to bring the warmth of life into my tomb? We shall put you down, Hellspawn. Level 12. Oh, när gick jag upp i level 11 egentligen? Det var en bra fråga. Det betyder att jag har missat lite erfarenhetspoäng. Det var löjligt enkelt det där. Death Nova, Malicious Nova, Cost 1 Essence. Ja, jag kan visa hur det funkar i alla fall. Sen så fick vi en extra rune till Corpse Explosion. Siphon Blood tror jag inte att jag visat er hur det funkar riktigt än. Och det är de grejerna vi har. Ja. Siphon Blood låter mig dra HP från dem istället för att ha de här benen. Inte dra HP, jag drar deras blod. Och den verkar vara rätt effektiv just nu, men jag föredrar en AOE. Men vi kör lite med det här. Jag kanske ändrar uppfattning nu under tiden. Det känns som det kommer göra. Där har vi en bok till. We have just arrived in Tristram, and I must say, I'm a bit dismayed. This place is a backwater filled. Jag speedar upp lite just nu för att dottern var sagt ledsen och kanske något. Bättre att jag skyndar mig lite då och kan trösta henne. Men you will never defeat me. Hon verkar lugna sig just nu, så vi hoppas på det. Jorik, du kan dra åt pipsmängen. You were defeated the moment you surrendered to madness. Ja. Kanske inte det bästa att säga där. Så. Ska vi se här. Jag har lite grejer jag kan använda på honom. Börjar med att sätta tillbaka kronan på hans huvud. Så får vi en cutscene. Ja, sixen är det. Jag har inte det på telefonen. Nej, jag har inte. Jag blandade ihop mig med min andra nu. Som en debuff. Och just det. Här. Det var ingen. Jag hade hoppats på att jag fick ett bättre lie, men det fick jag inte. Och så får man alltid Leoric's crown. Så. Increase the effect of any gem socket into this item by 93%. Jag tror inte jag har några gems än, va? Nej. Han är död. Värst var du var protest mot mig idag, va? Skärp dig nu. Katten som testar gränserna lite. The crater. Ja, det fungerar ju så där för honom, kan man säga. Så. This is unexpected. I am. Who are you? The doctor. You must. Hänger du med? Där du kommer. Jag vet, jag kanske lite knäpp med det, men sjuka först. Jag ser vad det ska vara. I believed it was a fallen star. But in truth, he was only a man. And of course his memories have vanished. Perhaps that could came no more.
Så, då säger vi stopp för avsnittet idag och så ses vi nästa gång. Om ni gillar mina videos så gilla, dela, kommentera och ni kan även följa mig på Facebook. Där är jag mest aktiv, jag har även Twitter men jag är mer aktiv på Facebook. Och så ses vi nästa gång. Hej då!